vill du dricka? Den hade torkat lite under natten, för jag gjorde jättemycket pannkakssmet igår. Så nu som stelnade lite. Den stod under natten. Det här är så här supergoda med banan. Jag vet inte, man håller på att steka pannkakor. Här håller jag på till mig och gör smoothie. Då ska jag äta frukt, som är fruktfastar. Lite fail. Att jag lät det här tina över natten i den här, så det hade bläckt ut och blivit fläckar över hela bänken. Så förlåt Ullan. Jag tror inte den skulle läcka den här. Men jag håller ju på, gumman. I can't do it faster than this, alltså. De har blivit brända som ska inte ha syresäta. Jag råkade starta plattan för varmt. Alltså jag känner mig idag hittills. Kommer det här bli en bra dag? I don't know. Är du ledsen Osiris? Jag är för långsam att steka pannkakor. Ja, men jag råkar fejla med de här Osiris. De här cancerpannkakorna eller är baba på då? Jag trodde du fastade. Jo, jag fastar. Ja, det kan jag äta imorgon. Nu delar jag på pannkakorna där det inte är bränt till Osiris, så hon kan få käka lite fortare. Men vad har du gjort i natt? Drömt jättemysiga drömmar. Du hade legat och fyst hela natten. Nej, det var du som sa det. Nu tar du fram kameran här. Det var du som sa det. Du sa att du gjorde det också. Varför ska du filma det här? Okay, det är jättekonstigt. Får blåsa mycket på dem där. Aj, aj. Oj. Mamma, blåsa. Aj. Aj, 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 mamma. Ja, det tror jag att du inte pillar på det här. Men filma inte det här. Det är ju en otursdag, så kolla. Du har förstört hela din morsas fucking bänk. Men det går att ta bort min citron och ättika. Ja, men vet, och sen råkade jag ställa matberedaren på... Alltså, så här klumpig brukar inte jag. Det här är ju nästan Solomon-nivå på det. Oh! Det blir bara värre. Okej, okay, ja, nej, jag fick bort det. Mamma, om du ser det här borta i Spanien när du vandrar, har du något att säga till mamma då? Det var verkligen inte meningen. Går den här fortfarande att använda nu då? Vi märker om vi får köpa en ny. Jag tror vi får köpa en ny mens. Det blev en dyr morgon. Ja, men vi har ju en hel de kan få. Vi byter ut den. Ja, vi får köpa en ny. Vi köper en ny. Ja, det är bra att jag går och jobbar då, så jag kan tjäna ihop pengar. Är det bra att pappa jobbar lite och Siri så vi kan leva? Jag la på citron här. Och det funkar. Nej, så är det. Du vet att jag är en gammal vis man. Jag vet allt. Du har fläckat ner för. Jag har fläckat ner för. Ja, men du ser, saker löser sig. Man ska inte ropa hej i förväg. Nej, det ska man inte. Jag blir alltså liksom arg på allt och alla. Men jag blir arg på mig själv. Ja. Ska du ge Osiris en kram nu då? Nej, gumman. Försöker du ta av mammas strumpor? Så nu är morgonen räddad! Wow. Sist vill jag äta lite min smoothie. Kolla här min smoothie bowl. Jag hade lite Irish moss också som jag hade blötlagt. Oj, är det en frukt? Ja, men det innehåller så mycket nyttiga grejer. Idag är det min detox-dag. Nej. Måste du framför kameran? Nej. Nej, det var bakom. Det är många som har efterfrågat min hår- och hudvård. Så jag tänkte spela in snabbt och berätta om det. Det är jätteenkelt, det är bara, jag tänker, less is more. Det är det jag lever efter. Jag har tyvärr ingen helig produkt som gör så att håret växer jättefort eller huden blir jättebra utan akne och så vidare. Det är liksom det jag har gjort är att jag har slutat med saker. Jag har slutat med massa typ kemikalier, shampoo, balsam, slutat med massa smink och kemikalier i ansiktet och då har allting bara typ blivit bra, håret har börjat växa jättefort. Den kan ligga där.
Nej, inte ta mammas olja. Jag brukar sova i flätor för då blir det inte lika jobbigt att borsta på morgonen. Alltså, det är så långt. Ska du visa din apa för kameran? Ja, ska du visa apa för allihopa? Ja, fina apa. Som vi har fått låna av farmor. Snott av farmor. Ja, vi snodde det bara när vi var på besök där. Fastland, för vi orkade inte bråka. Tips, om ni har långt hår, sov med flätor. Då går det väldigt smooth att borsta ur det sen. Mamma, duscha! Nej, mamma ska inte duscha nu, men det kan man tro när man ser mitt balsam som står där. Nu har jag borstat mitt hår. Jag brukar fukta ansiktet lite på morgonen och så tar jag 5 droppar av den här amazing oljan. Det är det jag har på ansiktet liksom. Inget mer. Det är från Dr. Herbals. Den innehåller bara naturliga fruktextrakt och hampaextrakt. Så 2 ingredienser. Så det här är som en CBD-olja för ansiktet. Så jag säger 2, 3, 4, 5. Hittar du katten? Shit, vilket klor du har, älskling. Sluta. Ja, men du har det. Tycker du? Ja, det tycker jag alltid så. Men du har den här bra oljan. Nej, det är min vackra kvinna. Så tips, den här oljan är amazing. Jag har använt den i snart ett år. Efter att den här videon spelades in så lyckades vi få till ett betalt samarbete med Dr. Herbals. Hur nice? Det är riktigt ära att få samarbeta med dem. Så om ni vill ha 10% rabatt på hela deras sortiment så använd koden HÖST10 fram till och med den 31 oktober. Förutom den här amazing ansiktsoljan så har de fullt med andra roliga CBD-produkter. CBD-snus, CBD-buds att röka, CBD-oljor, CBD-tuggummi, CBD-ljus du kan tända på skrivbordet om du vill få lite nice vibe, nice fokus. Check them out, länk i beskrivningen. Jag tycker min ögonbild är lite tunna alltså. Så jag brukar fylla i dem lite. Bara ta lite typ puder bara. Nej, men jag har slutat ha massa smink i ansiktet sen jag blev morsa, för jag orkar inte. Det är så jobbigt att ta bort varje kväll, så att det här pudret på ögonbrynen brukar jag inte ta bort. Det brukar bara försvinna när jag sover liksom. Men förut hade jag jättemycket smink. Alltså massa smink. Så här, primer, concealer, foundation, puder, alltså bara lager på lager, setting spray, blush, contouring. Jag bara kunde stå typ en timme en dag med det där. Nu står jag i typ 3 minuter. Typ så. Det är så jag gör mitt ansikte. Olja plus ögonbryn. Bam. Men om det är någon mer speciell tillställning, typ bröllop, nyår och så vidare, då tycker jag ändå att det kan vara kul att fixa mig lite mer. This is my face with the oil. Man får ett jättefint litet lyster. Really nice. Och varför jag ville filma det här idag är för att visa liksom magin som hänt med mitt hår sen jag slutade med massa produkter. Idag är det exakt 8 dagar sedan jag tvättade mitt hår. Jo, tänker säkert en del. Då får de tycka det. Men mitt hår är inte skitigt, som ni ser. Idag har jag vilodag, men jag har sprungit 5 dagar i rad. Alltså, så jag tränar ju flera gånger i veckan, men mitt hår blir ändå inte så fettigt. Det som jag har gjort är att jag har lagt av mig grejer. Jag har slutat med shampoo också. Jag använder bara ett balsam när jag tvättar mitt hår. Och jag har slutat med hårspray och typ sådana där hårmos, serum. Allt sånt där skiter ju ner håret liksom. Förut behövde jag tvätta mitt hår var 3/4 dag. Och det har varit ungefär lika skitigt som det nu blir efter 10 dagar för mig. Så jag tvättar mitt hår ungefär var 10:e dag. Ish. Ibland kanske efter 8 dagar, ibland efter 14 dagar. Det beror på. Men som ni ser, det är 8 dagar sedan jag tvättade det. Och det är inte så too bad liksom. Så jag kommer säkert gå någon dag till. Så sluta med grejer, tänk less is more. Så kommer håret få liv igen. Och sen har jag slutat med shampoo, för det är också något som brukar torka ur håret. Jag använder bara balsam. Alltså det här är inget samarbete eller någonting. Det är bara balsam att jag använder nu. Jag kanske kommer använda ett annat om några månader. I don't know. Jag har använt det här i alla fall i ett halvår ungefär. Så det är bara den här. Den är rätt så dyr, men den räcker länge. Jag tvättar inte håret så ofta, så den här räcker ändå i typ 2-3 månader. En sån här flaska.
Solomon använder samma märke fast med rosmarin. Han också slutar med shampoo. Så han använder den här. Och jag använder den här. Den är väldigt dryg. Så att jag har inte behövt ta så mycket. Det tänker jag, oj, jag köper mitt balsam för typ 30 kronor. Men det innehåller också en massa really shitty grejer. Och så brukar håret bli typ, alltså, skitigare fortare. För att det är en massa typ silikoner och annat snusk man inte vill ha i håret liksom. Så tips är att detoxa ditt hår. Ett sätt att göra det på, det är att tvätta det med äppelcidervinäger. Det gjorde jag väldigt mycket när jag började min hårresa, när jag slutade med alla massa produkter. Då tvättade jag i typ 2 månaders tid bara med äppelcidervinäger. Så då tog jag 1/10 äppelcidervinäger, 9/10 vatten. Så doppade jag längden i håret i det och hällde i hårbotten. Inte för ögonen, det är svinont. Då detoxade jag håret från allt shit och mitt hår började se jättebra ut. Really nice. Så tyvärr, ni som vill ha ett miracle pill eller mirakelprodukt, det finns inte sånt enligt mig. Utan det är bara att sluta med sånt som sliter på håret. Och sen så äter jag väldigt mycket färska frukter och grönsaker. Jag tror att det är en grej också som gör att man får bättre hår. Du får mycket vitaminer, näring, vätska. Det är sånt som håret vill ha. Mhm. Det här är min smoothie bowl. Jag har i blåbär, hallon, banan, lite Irish moss. Inte riktigt frukt, men det fick glida ändå för det innehåller så mycket bra grejer. Och lite russin och havtorn på toppen. Det har varit rätt så blåsigt och det är det idag också, så jag vet inte hur bra ni kommer höra mig. Men så här brukar vi göra. Vi käkar frukost, sen går vi ut. En och han brukar somna. Efter frukost ungefär, för då har han varit vaken i typ så här 2 timmar. För att jag brukar gosa med han i sängen en timme ungefär innan jag går upp. A.k.a. jag hoppas han somnar om så jag kan fortsätta sova. Ja, hej! Vi börjar! Nej, apa vill inte bada. Lillebror sover fortfarande. Jag brukar alltid försöka passa på så att på morgonen fortfarande sover och promenera, för att det är viktigt för mig också att få min motion liksom, och det är ganska svårt med 2 barn. Jag måste ha båda händerna till och putta skott så jag kan inte bära honom liksom i famnen, och som är barnvagn att köra, och Siris med andra handen som jag gör när vi kanske har barnvagn liksom på fastland. Yeah. Motion is important. Mamma, titta! Kom ut då. Håll i dig. Solomon kommer ut från jobbet här. Ah! Hihihi! Okej, får pappa rida på dig nu? Pappa. Ja, om du sitter så får pappa rida på dig. Vi går då. Ah! Helt normala. Gunga Mars! Det är nästan till Pluto! Gunga Mars! Gunga Mars! Gunga Mars! Gunga Mars! Mamma! Kolla! Tulipan på bemärkelsedagen. Jag har den äran, jag har den äran. I am inside again. Nu ska jag äta typ lunch. Tog fram en sån här igår kväll och har den i kylen. En sån här 1/2 kilo mango typ, kostar lite, alltså typ 20-25 spänn. Value.
Alltså smakar som godis. Nu ska jag äta lite äpplen jag har pallrat från grannen. Varför jag skurit dem så här är för att de låg på marken och var lite så äta, typ maskar och grejer. Så jag tror inte grannen bryr sig, för de kanske ändå inte kommer hit på några veckor. Så jag... Ja, det känns dumt att de bara ska gå till spillo. Svingoda. Här är Mr. Baker, som gör bröd, finkelbröd. För the family. Ja, du kan inte filma när jag failar sådär hårt. Det gick väl ganska bra, eller? Ja, det går rätt så bra. Yeah! Ser man så här? Vill inte ha för mycket torrt mjöl igen. Som att daska en liten barnschack liksom. Du triggar mig här när jag fruktfastar, så har du gjort dunderhummus. Vet du hur god den blev? Alltså... Oh, vad snyggt! En dubbelvändning kallar vi den. Hummusen är klar och Ossebos har fått lite babbabröd. Du kan doppa i hummusen, älskling. Mm. Var det gott? Bra. Och jag... åt tre soltorkade fikon också och en banan. Och nu tänkte jag borsta tänder och inte käka på någonting. It's the plan. Det var min lunch, massa frukt. Så nu har jag gjort tre runder av våran egna andning, våran spellista vi brukar göra. Den är som Wim Hof, men är lite annorlunda. Vi andas till låtar istället och håller andan till låtar. Den är, alltså jag vet inte, jag blir alltid så typ high on life efter, så jag vet inte vad jag ska säga. I alla fall, vi har tipsat om Wim Hof flera gånger förut, men ni som mår lite dåligt, har ångest, stress och så vidare, ni måste testa Wim Hofs andning, det tar 10 minuter. Det är så värt det. Den här är ju som sagt en mer liksom djupgående, längre andning som är som Wim Hofs. Så det är mer om man är mer rutinerad med Wim Hof. Man kanske vill testa den här liksom. Eller man blir guidad av någon. För det kan bli lite mer typ saker som händer i in the mind och med kroppen. Så det kan vara kanske lite läskigt i om man gör det första gången liksom. Men ni som är rutinerade med andningen vet ju vad jag menar liksom. Vad som kan hända. Jag tycker det är lite roligt att den här andningen är laglig med tanke på vad den gör med. För man blir high on life. Alltså, av att andas. Really nice. A few moments later. Här sitter vår lilla kompis. En kungsfågel, eller vad sa du, älskling? Så. Europas minsta fågel. Så sa att jag höll precis i han och kollade hur han mådde. Han flög in i rutanstocken. Hyrkille. Han verkar, han kommer åt den. Sen tror han bara lite dyr i skallen. Nyplutt. Hej allihopa, Melina här. Jag älskar att plocka svamp här. Jag är ännu en gång ute och titta, jag viftar lite med fingrarna. Och nu så säger jag hallå till kameran, men det är mutat så ni hör inte det. Och titta, här är någon psykedelisk svamp vi såg nere i... Ja, nej men nu vinkar jag lite till kameran. Och ja, här så där gör jag min grimas när jag tycker att jag är lite lustig. Och här går Solomon med tuffa... Ja, där kommer Namanitas muscaria. Och ja, jag vet inte mer. Ja, där var en till Namanitas. Vad mysigt.
Oj, här går så, nej men nu var det Enoch i bild. Var det mycket biros? Men vi brukar vara så här ute i naturen och njuta och bara umgås med naturen och familjen. Och vi har det så bra framför kameran. Men sen vill jag ta en paus i verkliga livet. Men så är det i varje fall. Five minutes, let's go. Day two. Jag har något kanske inte superunderbart att göra idag. Eller ja. Jag ska boxera en båt. Och det är en liten lustig historia hur varför jag ska boxera den här båten. Man kan väl säga så här, som vanligt så är jag lite klantig. Jag är en väldigt klantig människa och jag har gjort ännu en klantig grej. Lång historia kort, jag skulle ut på en ö och spela in en annan video till en annan kanal. Lite överlevnadstema och rodde långt ut i ytterskärgården. Och sen började det blåsa på. Jag hade ju inte ätit något och knappt druckit något på några dagar när jag skulle därifrån. Så jag kunde inte liksom ta mig därifrån på ett vettigt sätt. Inte tillbaks hit i varje fall för att vara ren och skär motvind. Så att det blev en räddningsaktion för att komma och hämta mig till slut. Ja, pinsamt värre. Men så var det. Nu ska vi i alla fall åka en lång väg. Bort här i skärgården. Det är första dagen det inte är storm på väldigt länge. Så äntligen kan jag hämta båten. Och jag ska inte ha på mig den här mössan. Jag vet inte varför jag har på mig den. Jag har ingen bra mössa här. Det var liksom vad min morfar gick runt med förr i tiden. Och tyckte han var svinkon. Någon sån här pilotmössa. Hej då Melson! Nu är vi framme vid den andra ön. Det är det att jag kan tyvärr inte boxera där roddbåten ligger. Så jag får promenera 2 kilometer och sen ro hit båten. Och sen kan vi börja boxera. Men hörni, det blir nog en mysig promenad i det här fina vädret. Så, här är båten. Då är det bara dags att börja ro en bit då, och sen boxera. Den är hemma och allting har gått fint.